fel. En av de som är med här på kongressen som observatör, men inte ombud, det är ingen mindre än Isabella Lövin, våran fiskekändis i Sverige. Får man säga så? Det kan man säga. Mm. Berätta, vad du sitter ju i EU-parlamentet nu sedan 4 år är det väl? Mm. Och har ägnat hela tiden åt fisk. Mm. Och försöka få slut på överfisket. Och berätta hur det har gått hittills eller vad du har gjort. Alltså det har ju varit en jättelång process och väldigt fascinerande att få följa med hela vägen från det att kommissionen la sitt förslag 2010 till hur vi har liksom jobbat i parlamentet för att få en majoritet för en stark position. Så i februari i år så röstade vi med en väldigt stor majoritet för att sätta slut för överfiske, sluta dumpa fisk, inrätta marina reservat. Och nu ska vi då förhandla och håller just på att förhandla med ministerrådet. Från när ska det här överfisket stoppas? Enligt parlamentets position så ska det stoppas 2015. Och ministerrådet, de är mycket, mycket mer flexibla och de vill att det här ska finnas en lite mer flexibel tid fram till 2020 att stoppa överfisket. Så att det är bland annat det här vi bråkar om. Ja, precis. Alltså, hur fick du med dig... För att det står i tidningen att det var du. Hur fick du med dig i parlamentet? Jag har varit korrespondent i Bryssel och vet hur enormt svårt det är att få de länderna i Sydeuropa där många är väldigt beroende av sitt fiskeri att hänga med på det här. Ja, men jag tror att vi var vid vägs ände och att folk ändå insåg det. Kanske inte de som företräder de här kustkommunerna med fiskare som lite desperat håller fast vid sina gamla mönster, men... Sen de senaste 15 åren så har fångsterna i Europa gått ner 40%. Haven är utfiskade och även sysselsättningen går ner. Och det har varit ganska lätt att övertyga dem som inte är direkt knutna till fiskerinäringen att vi måste göra någonting. Men vi har också väckt väldigt mycket opinion och försökt prata med dem som inte direkt tillhör de här fiskområdena. Mm. Men alltså, om vi tar länder som är väldigt stora i fiske, till exempel Spanien antar jag, Frankrike, Storbritannien möjligen också. Mm. Hur ser man på det här att stoppa fisket, stoppa överfisket? Ja, alltså det betyder svårare politiskt därför att det finns ingen folklig opinion. Och det tycker jag är ganska skrämmande egentligen hur långt det har gått att man till och med från, jag skulle säga från högsta ort, har hindrat vissa tv-program att gå på nationell tv och sådär som handlar om överfiske. Så att debatten, som i Frankrike, så är det ju det här gamla välkända att bönderna bränner traktordäck på vägarna och likadant med fiskarna. Så det är den typen av debatt som fortfarande äger rum. Har fiskarna varit i Bryssel och kastat ägg eller sådär? Ja, de var i början på reformen var de faktiskt och liksom kastade brandbomber och krossade fönster. Men det har varit lite lugnare på den fronten. Men alltså det finns ett väldigt motstånd mot allt för radikal förändring för snabbt. Men om man då ska stoppa överfisket från 2015, vad innebär det för fiskarna, för de som har fiskebåtar, fiskeflottan? I vissa segment, alltså för vissa fisken, så kan det då innebära rätt så stora nedskärningar för hur stora? En kort period. Ja. Det är svårt att säga, men det kanske är i vissa segment kanske finns en 50-procentig överkapacitet. Väldiga och den förändringar. Ja, det kan det bli för vissa, men å andra sidan så är inte ett dugg orolig för att det inte kommer att finnas övergångsmedel. Därför att det är mina kollegor väldigt måna om att man ska liksom mildra den här... Bidrag. Ja. Och på sikt, på medellång sikt, vi pratar kanske 5-10 år, så kommer bestånden, hoppas jag, att byggas upp igen. Och då kommer vi ha ett mycket, mycket mer lönsamt fiske. Och sysselsättningen kommer vara mycket, mycket tryggare också. Ja. Vad betyder det att om bestånden byggs upp, kan man då sätta igång och fiska på samma nivå som idag? Efter att det har byggts upp? Nej, det beror på vad du menar med samma nivå. Man kan ju bara ta liksom en viss procentandel av beståndet. Det är som räntan på kapitalet. Har du ett större kapital, har du mer fisk i haven, ja då blir ju räntan större också. Och idag så är bestånden så enormt nedkrympta så att man frestas att ta mycket mer på kapitalet hela tiden. Mm. Just det. Alltså jag har varit korrespondent i Norge också
i många, många år. Och då höll man ju på med kondemnering, som det hette. Man skrotade båtar och staten gav bidrag. Är det sånt som är på gång också nu inom EU? Nej, utan det är ju en metod som inte har varit så himla framgångsrik, att man ger EU-pengar för att skrota båtar. Därför att det visar sig att man har skrotat de gamla båtarna som ändå egentligen var på väg ut i väldigt hög utsträckning. Och sen har kanske pengarna från skrotningen kunnat återinvesteras i ett nytt fartyg. Så att vi hoppas ju att hålla emot där, att vi inte ska ge den typen av stöd, utan helt enkelt istället stödet ska vara att vi ser till att bestånden växer till sig i havet igen, så att fiskenäringen får en trygg och lönsam framtid. Och då är det vetenskapsmän som ska bestämma hur mycket man ska få fiska och sådär, och var lämpliga nivåer finns? Ja, bestämma och bestämma, de ger ju sitt underlag, och vi att stoppa överfisket betyder att vi ska helt enkelt följa den vetenskapliga rådgivningen. Ja. Och att ha en långsiktig prognos också för återuppbyggnad av bestånden. Nu så hade ju ministerrådet möte här, och alltså ministerrådet är då jordbruksministern och fiskeriministern från alla länder, och de vill ju inte alls gå så långt som ni. Och framförallt när det gäller utkastet, alltså hur mycket fisk man får slänga tillbaka till sjön. Där har väl parlamentet gått in för att man ska inte få slänga tillbaka någonting. Nej. Medan ministrarna sa 5%. Ja, nu har de någonstans mellan 5 och 7%. I början ska det få vara 7% och så småningom ner till 5%. Parlamentet har ju sagt 0. Så att här har vi ju då en förhandling som är väldigt tuff, måste jag säga. Därför att ministrarna visar nästan ingen som helst vilja att röra sig överhuvudtaget. Och hur är det med parlamentet och Isabella Lövin? Hur mycket vill hon röra sig? Ja, jag vill ju ha så mycket som möjligt i den här förhandlingen naturligtvis. Och vi kommer inte att liksom nöja oss med att ministrarna bara kommer och säger till oss att det är det här vi har bestämt och vi kan inte röra oss. Vi är medlagstiftare i det här. Parlamentet ska ha lika mycket makt och lika mycket att säga till dem. Så de måste möta oss helt enkelt. Men om inte du rör dig, då kan det här bli uppskjutet flera år framåt, eller hur? Jag tror att vi är så realistiska så vi förstår att vi måste röra oss. Men det handlar om att båda parterna måste röra sig. Hur viktigt är det att bli ense nu? Förlåt, vad sa du? Hur viktigt är det att bli ense nu och inte om ett år eller två? Det är väldigt viktigt att vi blir ense nu. Därför att om ett år, lite drygt, så är det val till Europaparlamentet igen. Det kommer att bli en ny kommission. Det börjar liksom hetta till att det inte är så mycket tid över. Så att vi måste nästan, jag hoppas att vi blir klara före sommaren. Men jag läste i tidningen Fokus, tror jag det var, ett reportage om dig där du hade konfronterats med de här ålfiskarna på Nordirland, Loch Nee eller vad det heter. Och de är ju helt ekologiska, kan man nästan säga. De har skött det där perfekt. Men likväl så ska det bli stopp på ålfisket där. Nu är det ju så här med ålen att det är ett väldigt speciellt djur som det bara finns ett bestånd av. Så att ålen i den här sjön på Irland, det är inte en speciell ål och ett speciellt bestånd, utan det tillhör det stora europeiska ålbeståndet. Och så att, tyvärr skulle jag vilja säga, det finns inga ålfiskare i Europa som kan hävda att just de har en sån hållbar förvaltning. Vandrar den ålen också från den sjön? Den vandrar också. Ja, så där blir det stopp också då? Det är inte jag som bestämmer det, men jag, enligt alltså de fakta som ligger vid handen, så är ju ålen ett akut utrotningshotat djur. Och enligt mitt samvete så kan inte jag säga annat än att jag tycker att då ska man skydda denna art, så att vi behåller den för framtida generationer. Men ja, hur långt mitt förslag kommer att gå i parlamentet, jag har inte så överdrivet stora förväntningar på att det kommer att bli ett omedelbart stopp. Nej. I sommar. Nej. Nej, det är klart, det blir alltid kompromisser där. Det tredje benet i det här programmet eller paketet, det är då marina reservat, va, som ni vill ha. Det betyder väl att, vad betyder det, marina reservat? Ja, det finns lite olika tolkningar faktiskt vad man lägger i det, och vi har ju sagt fiskefria områden. Områden där man inte ska fiska överhuvudtaget. Sen finns det en skala på hur stort skydd man kan ge till sådana här områden. Men alltså det finns en internationell överenskommelse med konventionen om biologisk mångfald att man ska skydda 10% av haven. Så att det här har ju redan EU:s länder skrivit under på.
Och nu vill vi få in det här också i grundförordningen av fiskeripolitiken, att man från början ska utse ett nätverk av skyddade områden. Vi har inte sagt hur många procent, så jag tycker att det är en ganska mild skrivning, men även denna har ministrarna nu förkastat. Kan man tänka sig? Jag skulle vilja ställa många flera frågor till Isabella Lövin, men jag vet att hon ska iväg på ett seminarium, så att jag får sluta här.